Hej allihopa, idag är vi ute och letar efter fler kantareller i en annan skog. Och jag har hittat en hel del, kolla här. Som jag har sagt i min andra video så gömmer sig kantarellerna under mossan. Där har vi några. Här, kolla. Och här hade vi några stycken med. Och så ska vi se, hittar lite längre bort här med. Här ligger den. En liten, men den är godkänd. Här har vi några stycken. Några som har gömt sig med. Där ligger de. Och så ska vi se. Här har vi några stora. Där. Och det. Här har jag hittat ännu större och ännu finare kantareller. Vi ser. Plocka ut dem utan att skada. Här, kolla. Väldigt fina kantareller. Och som sagt, det är bara att plocka bort det som är skadat. Det var en stor och fin med. En som har gömt sig. Här har vi en med. Och här har vi gränsfallen. På lite övermogna, men de tar vi med. Men fina var de. Två stycken. Och där blev bara på denna lilla högen. Här har vi hittat lite fler kantareller som ligger gömda. Så om vi får upp de här. Lyfta bort mossa och gräs och det är det. Stora och fina. Där, kolla. Där har vi några stycken med som låg under gräs och mossa. När man plockar kantareller ska man inte vara för girig, utan är det små kantareller kvar, låt dem vara så de får växa till sig. Här har vi några små. Och så finns de där till nästa gång du ska ut och plocka.